Jocke. Stackarn, och han säkert varit jättejäktad. Jaha. Kenneth Gunnarsson lever ett stilla liv. Han bor kvar i radhuset där han vuxit upp. Nu tillsammans med Jocke, en inneboende som hyr källarplanet. Men han betalar, jag tror att vi kom fram till en 350 kronor i månaden. Jag hade väl initialt velat ha 4000, men han är väldigt skicklig Jocke och vet ju... Han hade ju massa bra idéer på vad han skulle kunna bidra med istället. Kenneth är också sedan flera år tillbaka bästa kompis med Malin. Och dessutom lärare åt hennes son Tompa. Ja, Tompa, här har du en karta. Och här nere har du ju Danskelandet. Och där bodde ju alltså Harald Blåtan. Han var kung där. Det var han som uppfann tekniken Bluetooth. Han var sån här viking med sån här trådlös näcka att han pratade med de andra vikingarna. Hallå! Ni verkar väldigt roligt tillsammans. Ja, det har vi. Nej, men det är verkligen kanon. Ja. Men, och du har ju... Alltså, Kenneth har ju tagit hand om Tompa så mycket också den sista tiden. Så att du är lite av en extra pappa. Jag har försökt vara där när jag varit med. Men det är ju så himla... Det är så lätt med Tompa också. Han är ju en av de finaste killarna jag vet.